ska vi göra en duk som är över vagnen här med tillhörande ställning eller bågar. Om man har gjort de här tunnorna så väljer vi med skift båda tunnorna, gör ett nytt lager genom att klicka här. Dubbelklickar, kallar det för barrels. Save och klicka på V för att ta bort dem. Sparar som en ny scen och i mitt fall nummer 8. Så. Och den här bågen då tänker jag göra med en pipe. Så jag går på Create, Polygon Primitives, väljer Pipe. Wireframe 4 ser vi här långt nere att den är vänd liggandes. Så då är ju det längs X-axeln 90 grader. 90. Ställer oss från Front View, går på Inputs Polypipe och går på Radius, klickar och drar. Och vi kan ta Move Tool, flytta upp den här. Vi ska bara använda halva. Så någonstans här ska den sitta då. Så den är 42, vi testar 45. Ja, för mig blir 45 bra. Den ska vara tjockare förstås och då är det thickness. Vi kan prova 5. Det har varit lite för mycket. Så tar vi 4 istället. Så. Och så siffran 5 härifrån. Ja, men hur bred ska den vara då? Här är 2. Vi skriver 10. Ja, det är perfekt. Flyttar upp den där en bit. Går från front view. Högerklickar vid sidan, väljer face och tar bort halva, den under halva delen. Trycker delete. Högerklickar, tar object mode. Flyttar upp den här. Och jag kan ju sikta lite grann om jag nu har mina tunnor. Så att den inte skimmer där, men säg så. Vi tar 107 då blir det för mig. Där blir lagom. Släcker tunnorna. Jag ska extruda ner här. Och tittar vi här så är den ju ihålig. Så här behöver jag extruda med edges istället för faces. Högerklickar, väljer edge. Och då kan jag dra en clickbox så. Och sen så kontroll och en clickbox uppifrån på de stående där. Då blir bara de här 4 och de 4 kvar. Går i Modeling Menu, Edit Mesh, Extrude. Och istället för att klicka rakt här, för då kommer den hamna lite snett, så klickar jag på den här lilla symbolen. Och då använder den världskoordinaterna istället, så drar jag ner. Siktar här från Front View, klickar ner så den passerar strax nedanför den här stolpen där då. Så. Kanske att den skulle vara lite... Nej, den är lagom bred. Så, högerklickar, väljer Object Mode. W för Move Tool. Ctrl D för en Duplicate. Drar den åt sidan. Passar in så att den ryms där innanför. Ctrl D. Flyttar ut hit. Trycker F för Frame Selected. Passar in den sådär. Och där är vi perfekt. Så. Sparar. Sen så vill jag ha den här duken. Och det kommer jag göra utav ett plane. Så jag går på Polygon Primitives Plane. Flyttar upp den där. R för Scale Tool. Skalar proportionerligt. Så. Ställer mig från Side View här. Och tittar vi på den här nu då, så är den, det är lite som tippar över här, men lite mer där bak. Så den ska vara lite förskjuten helt enkelt. Så jag skalar den lite för stor och så W så flyttar jag den kanske så där.
Så att det är lite som hänger över där, men lite mer där. Och så flyttar jag ner den så att den precis är ovanför. Inte touchar, men är precis ovanför. Och vi kan ju också se, om vi tar den här bilden, att den här är rätt tessellerad. Alltså den har många faces eftersom den ska kunna bli bockad och veckad. Så. Så om jag går på polyplane och så ökar jag på här, kanske till 50. Och i den andra ledden också 50. Sen behöver jag måtta hur långt kommer den behöva åka ner här. Så ställer jag mig från front view och så försöker jag med ögonmått tänka här att den ska vikas ner och kanske landa här någonstans. Så tar jag R för scale tool, skalar i sidled. Ja, jag gissar så där. Så i mitt fall då är det i Z, nej, X är det där, 255. Så. Jag markerar den där, tar bort historiken, edit, delete by type history. Så, och så ska jag använda en simulation för att göra den här mjuk så att den faller ner. Så markerar den där, går på FX-menyn, går på End Cloth, Create Cloth. Så. Och för att den inte ska falla igenom de här tre bågarna och om den nu skulle vara för lång, de här, så ska jag selekta Shift alla bågarna och Shift de två översta brädorna där. Och så går jag på End Cloth, Create Passive Collider. Så. Och innan jag kan simulera det här så behöver jag göra två saker. Jag högerklickar på play-knappen och går på playback speed och ser till att play every frame är förbockad. Jag går också högerklickar och går på cached playback och så tar jag bort cached playback. Så. Och kanske jag ska passa på att spara också. Save scene. Om jag nu playar så kan vi se att då börjar den försiktigt röra sig ner här. Men det går ganska långsamt och den kommer hinna gå varvet runt på min timeline. Och sen börjar den om från början. Så jag stoppar och i rangeslider här så tar jag lite mer, jag skriver 500 så att den har fler frames att tillgå. Jag går på min nucleus-nod här så, och attribute editor. Och går på Gravity och istället för 9,8 så tar jag i ordentligt. Jag skriver 50 så tar det inte lika lång tid. Rewindar, playar. Och då kan vi se två saker där det är stopp. Dels så halkar den av här och sen så är den fortfarande lite, ja, men lite stel liksom. Så vi börjar med att försöka binda fast den där. Så jag markerar mitt polyplane, högerklickar, väljer vertex och så går jag till top view där och så försöker jag sikta här efter. Här är ju den första bågen så jag väljer tre. Det spelar ingen roll, men någonstans här tre stycken som ska hållas fast. Scrolla vidare, skiftmarkerar tre ytterligare över mittenbågen och sen skiftmarkerar tre över den sista bågen. Så. Och så går jag på End Constraint, Transform Constraint. Så. Så kan vi kolla på det. Ja, men då håller de sig kvar där. Så det där ser ju rätt mycket bättre ut. Ganska okej, men det tar i lite väl mycket så jag tror att jag måste den här nucleusnoden, vi tar bara 30 istället. Så. Plus att vi kan markera den här, gå på, se till att vi hamnar på fliken End Cloth Shape och Dynamic Properties. Här kan vi justera lite värden
Och det finns också presets här. När jag klickar på presets så kan vi gå till exempel på t-shirt som kanske skulle vara ett mjukare tyg. Och så trycker jag play. Och det börjar se rätt okej ut. Men det är fortfarande för stel tycker jag. Så jag skulle vilja justera lite mer. Men vi kan se om den är lagom lång här eller inte. Vi kan låta den gå nästan färdigt här. Det är rätt jobbigt för datorn, men tuggar sakta här. Men det kanske är aningens för långt, så jag stoppar, rewindar, tar R för scale tool och så skalar jag ihop den lite grann. Det där kanske är bättre. Och så sänker jag stretch resistance här till 10 och compression till 2 kanske. Och så trycker jag play. Det ser ganska bra ut, men vi tar stretch till 5 istället. Så. Ja, så kan man ju få hålla på så här tills man är liksom nöjd då. Nu tycker jag att det börjar se rätt okej ut om den väl lägger sig ner här. Jag vill att den ska vila längs sidorna här. Och så får jag vara beredd att trycka stopp då, för går den förbi 500 nu, ja, men då kommer den ju börja om från början. Snart tänker jag trycka stopp här. Ja, det där får duga för mig. Nu trycker jag stopp. Så. Ja, men det där kan funka. Så, och nu vill inte jag ha den här som har dynamic på sig. Så jag ska inte rewinda, utan jag markerar den här. Går på edit duplicate. Tar mitt move tool, W, drar åt sidan. Och den här som är dynamic, den markerar jag, trycker delete. Och de här nucleus och rigid noderna markerar jag och trycker delete. Markerar den här nu då, och så i channel box x så sätter jag 0 för den tillbaks. Så. Och nu finns det ju inget dynamics längre, så nu är den där typ färdig. Fast den har ju bara en yttersida, den har ingen innersida, så jag markerar den här, går på i modeling menu, går på edit mesh, extrude och så klickar försiktigt på den blåa pilen lite upp och så tar jag local translate, skriver jag 0.5 så att det blir en pytteliten. Då går jag till object mode, så jag. Ja, det där är väl rätt bra. Så då har jag modellerat den här duken.